Okay. Okay, er du færdig? Jeg tror det. Vi skal se. Nei, beltet. Debattbilen. Yeah. Men vi tänkte så här, om vi skulle kunna, kan vi få ta en dans? Dans? En sittdans. Aktivera oss lite, komma igång. Vi ska prata om jämställdhet tillsammans. Oj då, nu fick du upp fönstret lite. Oj, ser du bara. Oj. Jag kommer nog sätta en kvot på kollegan om jag blir invald. Oj, nu får fönstret upp igen. Oj, oj. Yes. Ha det så bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Tänkte du hoppa ut genom fönstret? Det är bra. Du vet tydligen hur det där du skulle ha liksom ett arm ute där. Hej. Jaha, vet du, mitt maskulina kroppsspråk. Där kom det. Där kom det. Just det. Jag sitter här lite så här försiktigt och inträngt här i mitten istället. Debattbilen. Har du redan ätit lunch, Stefan? Jag åt faktiskt en smörgås på ett möte som jag just var på, för jag är lite misstänkt att det kan bli tajt med lunchen. Jag har följande möte. Jag blev nyfiken, Stefan. Vad var det för en macka du åt? Det var ost och korv och så var det jättemycket sallad faktiskt på den. Mm. Ört eller något gräs som jag inte riktigt identifierar. Men... Vad var det? Rågbröd förstås? Det var nog så hänt någon slags vetebröd. Mandelmassa. Och så var det majonnäs i botten, men det såg jag först när jag kom så långt. How do I turn this motherfucker? Ja, blästa! Blästa musiken här. Blast the volume. Okej! Kom igen, Peter! Debattbilen. Det blir jättebra. Medan så länge som vi väntar på att ta oss dit, så tänkte jag att kan vi kanske ta en liten selfie? Ja, det kan vi göra. Är det okej? Det är som med japanska. Jag tittar, de tar foton från tre håll av varandra. Effektiv selfie för ja. Vi tar så att vi skakar hand och så går vi ut. Ja, det blir jättebra. Jag säger så typ, men hörni. Ja, det är bra. Vi skulle borde ha ett gemensamt parti. Exakt, varför är du inte kepo? Varför är du inte svenska? Ni borde ha pistit mig mot Valin, eller? Ja, ja. Du har slaktat honom. Kan vi ta en bild då vi alla bara tittar rakt fram? Ja. Så är det ju. Oj, oj. Debattbilen. Så, nu pratar de finska med varandra där. Det var ju klassiker. Är du kopplad, Kimmo? Inte ännu, inte ännu. Okej, okay, nu. Mm. Vilket trevligt litet kalas. Ja, det var ju trevligt. Mm. Ta med det här. Ja, jag tycker det är lite märkligt när man lyssnar på det här. Men jag tycker det är lite märkligt att... Det tycker jag är märkligt att... Jag tycker det väldigt märkligt. Alltså det är ju lite konstigt tycker jag. Toppen. Jag har också här. Jag har lite. Funkar inte heller. Nej. Det är så som en tid. Gud, den där bussen är ju helt galet pissed off alltså. Men vi kan fortsätta äta här. Mm. Nog. Hoppas väl. Ja. Alltså, jag tror att de har gått sönder om en trafik. Oj. Nej, nu blev det grann. Ja, men då tar vi en selfie. Vi tar... Men kan jag vända någonstans där? Ja. Det är lite knä, det här är lite tassig korsning faktiskt. Alltså ja, ta en usväng. Gör en liten piruett. Oj gud, vad skrämmande. Akta för fotgängarna. Ska jag dit? Ja, upp, du kan få dit, ja. Sen har vi polisen kommer rakt efter oss, Majan direkt efter. Mysigt. Du kunde bara säga att Stefan Malin sa att vi fick liksom, ta en usväng. Woo! Stefan Malin sa. Den måste vara kvadratisk. Aj, det måste vara kvadratisk. För att den ska få plats i någon sorts... Okej, jag vet att det är Nixonigt. Okej, vi är med allihopa. Det här gick ju som smort hörni. Och en liten dansstund fick vi med. Och... Jag känner mig klar. Ni har haft en väldigt bra debatt tycker jag. Okej. Okay. Alltså, vad bra det gick. Jättebra. Så bra. Jag tyckte också det. Debattbilen. Yeah.